Läsa. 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 Elefant. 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 Studie. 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 Små. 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 Lätt. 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 Armbåge. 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 Stänga. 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 Så. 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 Sälja. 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 Slips. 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 Läsa. Läsa. Elefant. Elefant. Studie. Studie. Små. Små. Lätt. Lätt. Armbåge. Armbåge. Stänga. Stänga. Så. Så. Sälja. Sälja. Slips. Slips. Bära. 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 Dyr. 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 Säga. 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 Lära. Lära. Lära.
Lära. Sjuk. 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 Grön. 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 Beröm. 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 Dra. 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 Katt. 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 Fråga. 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 Bära. Bära. Dyr. Dyr. Säga. Säga. Lära. Lära. Sjuk. Sjuk. Grön. Grön. Beröm. Beröm. Dra. Dra. Katt. Katt. Fråga. Fråga. Behöver. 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 Klocka. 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 Tallrik. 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 Ut. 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 Bakåt. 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 Kläder. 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 Kanin. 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 Måla. Måla.
Måla. Måla. Tillbaka. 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 Frånvarande. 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 Behöver. Behöver. Klocka. Klocka. Tallrik. Tallrik. Ut. Ut. Bakåt. Bakåt. Kläder. Kläder. Kanin. Kanin. Måla. Måla. Tillbaka. Tillbaka. Frånvarande. Frånvarande. Dålig. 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 Fram tills. Fram tills. Fram tills. Fram tills. Förstå. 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 Gul. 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 Kall. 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 Prata. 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 Gammal. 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 Kanske. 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 Döda. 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 Byxor. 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 Dålig. Dålig. Fram tills. Fram tills. Förstå.
Förstå. Gul. Gul. Kall. Kall. Prata. Prata. Gammal. Gammal. Kanske. Kanske. Döda. Döda. Byxor. Byxor. Mun. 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 Räkna. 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 Ge. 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 Ursäkt. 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 Promenad. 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 Tå. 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 Njut av. Njut av. Njut av. Njut av. Tumme. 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 Flyga. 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 Go. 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 Mun. Mun. Räkna. Räkna. Ge. Ge. Ursäkt. Ursäkt. Promenad. Promenad. Tå. Tå. Njut av. Njut av. Tumme. Tumme. Flyga. Flyga. Gå. Gå.
Spela. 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 Arbete. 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 Leva. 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 Öra. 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 Skrivbord. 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 Öga. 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 Hitta. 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 Mellan. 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 Hatt. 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 Håll. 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 Spela. Spela. Arbete. Arbete. Leva. Leva. Öra. Öra. Skrivbord. Skrivbord. Öga. Öga. Hitta. Hitta. Mellan. Mellan. Hatt. Hatt. Håll. Håll. Låg. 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 Färg. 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 Hungrig. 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 Lära sig. Lära sig. Lära sig.
Lära sig. I. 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 Köpa. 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 Fånga. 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 Groda. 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 Farfar. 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 Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Låg. Låg. Färg. Färg. Hungrig. Hungrig. Lära sig. Lära sig. I. I. Köpa. Köpa. Fånga. Fånga. Groda. Groda. Farfar. Farfar. Ha på sig. Ha på sig. Både. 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 Smutsig. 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 Sväng. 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 Suddgummi. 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 Alltid. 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 Nacke. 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 Fylla. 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 Dotter. Dotter.
Dotter. Dotter. Polis. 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 Kök. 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 Både. Både. Smutsig. Smutsig. Sväng. Sväng. Suddgummi. Suddgummi. Alltid. Alltid. Nacke. Nacke. Fylla. Fylla. Dotter. Dotter. Polis. Polis. Kök. Kök. Runt. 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 Volleyboll. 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 Mus. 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 Fattig. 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 Växa. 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 Följ. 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 Salt. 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 På. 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 Bröst. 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 Ung. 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 Runt. Runt. Volleyboll. Volleyboll. Mus.
Mus. Fattig. Fattig. Växa. Växa. Följ. Följ. Salt. Salt. På. På. Bröst. Bröst. Ung. Ung. Blåsa. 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 Stark. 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 Värma. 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 Tå. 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 Flytta. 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 När. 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 Sax. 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 Fotboll. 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 Golv. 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 Kärlek. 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 Blåsa. Blåsa. Stark. Stark. Värma. Värma. Tå. Tå. Flytta. Flytta. När. När. Sax. Sax. Fotboll. Fotboll. Golv. Golv. Kärlek. Kärlek.
Växla. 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 Björn. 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 Se. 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 Aldrig. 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 Simma. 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 Strumpor. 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 Blå. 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 Svag. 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 Innan. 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 Ensam. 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 Växla. Växla. Björn. Björn. Se. Se. Aldrig. Aldrig. Simma. Simma. Strumpor. Strumpor. Blå. Blå. Svag. Svag. Innan. Innan. Ensam. Ensam. Vår. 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 Familj. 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 Passera. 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 Dröm. Dröm. Dröm.
dröm, orm, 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 tacka, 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 klocka, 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 bra, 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 väska, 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 häst, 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 vår, vår, familj, familj, passera, passera, dröm, dröm, orm, orm, tacka, tacka, klocka, klocka, bra, bra, väska, väska, häst, häst, säker, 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 hoppa, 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 ganska, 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 kyckling, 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 ful, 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 tillsammans, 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 sur, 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 middag, middag,
Middag. Middag. Ha. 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 Mormor. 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 Säker. Säker. Hoppa. Hoppa. Ganska. Ganska. Kyckling. Kyckling. Ful. Ful. Tillsammans. Tillsammans. Sur. Sur. Middag. Middag. Ha. Ha. Mormor. Mormor. Penna. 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 Sylt. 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 Peppar. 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 Ringa. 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 Trevlig. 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 Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Torr. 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 Uppsättning. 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 Skön. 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 Tjock. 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 Penna. Penna. Sylt. Sylt. Peppar.
peppar, ringa, ringa, trevlig, trevlig, stanna kvar, stanna kvar, torr, torr, uppsättning, uppsättning, skön, skön, tjock, tjock, caps, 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 söt, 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 dansa, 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 höger, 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 fot, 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 oroa, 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 prova, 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 myra, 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 tala, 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 besök, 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 caps, caps, söt, söt, dansa, dansa, höger, höger, fot, fot, oroa, oroa, prova, prova, myra, myra, tala, tala, besök, besök,
Nötkött. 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 Valp. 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 Jobb. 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 Kontrollera. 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 Anka. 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 Komma. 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 Snabbt. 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 Hög. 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 Smörgås. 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 Bok. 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 Nötkött. Nötkött. Valp. Valp. Jobb. Jobb. Kontrollera. Kontrollera. Anka. Anka. Komma. Komma. Snabbt. Snabbt. Hög. Hög. Smörgås. Smörgås. Bok. Bok. Lång. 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 Snabb. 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 Fröken. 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 Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder.
Ha sönder. Våt. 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 Steka. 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 Lejon. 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 Kjol. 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 Mage. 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 Billig. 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 Lång. Lång. Snabb. Snabb. Fröken. Fröken. Ha sönder. Ha sönder. Våt. Våt. Steka. Steka. Lejon. Lejon. Kjol. Kjol. Mage. Mage. Billig. Billig. Stå. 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 Ledsen. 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 Efter. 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 Lektion. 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 Inbjudan. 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 Lyssna. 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 Kropp. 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 Lim. Lim.
Lim. Lim. Start. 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 Post. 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 Stå. Stå. Ledsen. Ledsen. Efter. Efter. Lektion. Lektion. Inbjudan. Inbjudan. Lyssna. Lyssna. Kropp. Kropp. Lim. Lim. Start. Start. Post. Post. Axel. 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 Ner. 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 Bära. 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 Mycket. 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 Ris. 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 Kolla på. Kolla på. Kolla på. Kolla på. Dryck. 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 Törstig. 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 Moster. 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 Röd. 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 Axel. Axel. Ner. Ner. Bära.
Bära. Mycket. Mycket. Ris. Ris. Kolla på. Kolla på. Dryck. Dryck. Törstig. Törstig. Moster. Moster. Röd. Röd. Långsam. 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 Stol. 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 Kock. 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 Arg. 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 Rik. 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 Lärare. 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 Bra. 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 Sitta. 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 Cykel. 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 Igen. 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 Långsam. Långsam. Stol. Stol. Kock. Kock. Arg. Arg. Rik. Rik. Lärare. Lärare. Bra. Bra. Sitta. Sitta. Cykel. Cykel. Igen. Igen.
Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Kort. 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 Baka. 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 Sluta. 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 Koka upp. Koka upp. Koka upp. Koka upp. Arm. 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 Kniv. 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 Hjälp. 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 Ring upp. Ring upp. Ring upp. Ring upp. Göra. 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 Skaffa sig. Skaffa sig. Kort. Kort. Baka. Baka. Sluta. Sluta. Koka upp. Koka upp. Arm. Arm. Kniv. Kniv. Hjälp. Hjälp. Ring upp. Ring upp. Göra. Göra. Stor. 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 Frukost. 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 Godis. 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 Sjuksköterska. Sjuksköterska. Sjuksköterska.
Sjuksköterska. Knä. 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 Träffa. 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 Anlända. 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 Hård. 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 Känna till. Känna till. Känna till. Känna till. Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Stor. Stor. Frukost. Frukost. Godis. Godis. Sjuksköterska. Sjuksköterska. Knä. Knä. Träffa. Träffa. Anlända. Anlända. Hård. Hård. Känna till. Känna till. Tvärs över. Tvärs över. Låna. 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 Betala. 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 Skicka. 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 Tandläkare. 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 Svår. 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 Leende. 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 Linjal. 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 Kör. Kör.
Kör. Kör. Bakom. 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 Tror. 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 Låna. Låna. Betala. Betala. Skicka. Skicka. Tandläkare. Tandläkare. Svår. Svår. Leende. Leende. Linjal. Linjal. Kör. Kör. Bakom. Bakom. Tror. Tror. Bröd. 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 Resten. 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 Vegetabiliska. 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 Byta. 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 Ägg. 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 Get. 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 Jacka. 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 Sjunga. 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 Varm. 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 Ben. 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 Bröd. Bröd. Resten. Resten. Vegetabiliska.
Vegetabiliska. Byta. Byta. Ägg. Ägg. Get. Get. Jacka. Jacka. Sjunga. Sjunga. Varm. Varm. Ben. Ben. Närvarande. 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 Hund. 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 Gryta. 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 Stövlar. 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 Blomma. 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 Skrika. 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 Rena. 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 Mor. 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 Läkare. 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 Molning. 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 Närvarande. Närvarande. Hund. Hund. Gryta. Gryta. Stövlar. Stövlar. Blomma. Blomma. Skrika. Skrika. Rena. Rena. Mor. Mor. Läkare. Läkare. Molning. Molning.
Förlåt. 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 Skjorta. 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 Anteckningsbok. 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 Mat. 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 Vänta. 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 Avsluta. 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 Borsta. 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 Häftigt. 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 Baseball. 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 Rör. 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 Förlåt. Förlåt. Skjorta. Skjorta. Anteckningsbok. Anteckningsbok. Mat. Mat. Vänta. Vänta. Avsluta. Avsluta. Borsta. Borsta. Häftigt. Häftigt. Baseball. Baseball. Rör. Rör. Får. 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 Farbror. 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 Näsa. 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 Socker. Socker. Socker.
Socker. Av. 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 Skriva. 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 Tycka om. Tycka om. Tycka om. Tycka om. Lilla. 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 Sova. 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 Gå. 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 Får. Får. Farbror. Farbror. Näsa. Näsa. Socker. Socker. Av. Av. Skriva. Skriva. Tycka om. Tycka om. Lilla. Lilla. Sova. Sova. Gå. Gå. Vatten. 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 Mjölk. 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 Hoppas. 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 Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Djur. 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 Falla. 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 Dö. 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 Ansikte. Ansikte.
ansikte, ansikte, ljuv, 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 ljuv. Tidigt, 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 tidigt. Vatten, vatten, mjölk, mjölk. Hoppas, hoppas, använda sig av, använda sig av, djur, djur, falla, falla. Dö. Dö. Ansikte. Ansikte. Ljuv. Ljuv. Tidigt. Tidigt. Studerande, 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 studerande. Skära, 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 skära. Börja, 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 börja. Äta, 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 äta. Delfin, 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 delfin. Skratt, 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 skratt. Väder, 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 väder. Känsla, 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 känsla. Lycklig, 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 lycklig. Grå, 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 grå. Studerande, studerande. Skära, skära. Börja,
Börja. Äta. Äta. Delfin. Delfin. Skratt. Skratt. Väder. Väder. Känsla. Känsla. Lycklig. Lycklig. Grå. Grå. Sätta. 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 Hacka. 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 Fisk. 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 Tvätta. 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 Gråta. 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 Tryck. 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 Tand. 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 Potatis. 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 Runda. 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 Tunn. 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 Sätta. Sätta. Hacka. Hacka. Fisk. Fisk. Tvätta. Tvätta. Gråta. Gråta. Tryck. Tryck. Tand. Tand. Potatis. Potatis. Runda. Runda. Tunn. Tunn.
nu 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 springa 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 gaffel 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 räv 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 gris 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 klassrum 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 tärningar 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 brun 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 vilja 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 ha kvar ha kvar ha kvar ha kvar nu nu springa springa gaffel gaffel räv räv gris gris klassrum klassrum tärningar tärningar brun brun vilja vilja ha kvar ha kvar känna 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 dörr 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 brorsan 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 punkt punkt punkt
Punkt. Blåsigt. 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 Svart. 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 Hata. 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 Fläsk. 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 Öppna. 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 Vän. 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 Känna. Känna. Dörr. Dörr. Brorsan. Brorsan. Punkt. Punkt. Blåsigt. Blåsigt. Svart. Svart. Hata. Hata. Fläsk. Fläsk. Öppna. Öppna. Vän. Vän.